Innan det här avsnittet börjar så vill jag bara be om ursäkt för att Sampes ljud inte låter precis som det brukar göra. Produktionen var lite väl på Pika lurven och hade kopplat in fel mic Men vi lovar att det kommer bli bättre till nästa avsnitt och att jag hoppas att ni kan förlåta oss för det här. Nu kör vi avsnittet. Hello and welcome to episode 13 av of cam podcast. Det här är eh, ett nytt off cam podcast avsnitt. Eh, det är Samuel vet vad här med solbilder, med en gul banankeps på sig på skallen. Vi har Joppe på andra sidan jordklotet och fy fan vad vi krigar för de här Ni förstår inte. Välkommen hit, välkommen hit. Stort, stort välkommen. Vi är så jävla duktiga Sampe ändå. Alltså, vi, det, det är inte lätt det här. Nej men det här, det, när, när, du, när du sa att det skulle väga fem veckor, jag tänkte bara men det är lugnt, vad fan vadå, det är vi bara ringa varandra på FaceTime eller Discord så, så kör vi det här, vi löser det här. Men eh, det här är vad, det här är en jävla utmaning. Alltså helt ärligt, jag tror inte folk förstår vilket jävla projekt det är när du sitter i Amazonas djungeln med, <laughs> fan vet jag, E i nät och ska försöka ringa på FaceTime. Och Jag fattar inte varför alla typ så här. inte såhär, Filip och Fredrik, de kör ju länk. Alex och Sigge kör väl länk. Och jag tror att eh, Johanna, ursäkta podden, de kör också länk just nu. Och det, det går ju så jävla bra för dem, jag fattar inte vad, vad fan vi gör. Nej, jag, jag, jag vet inte. Jag har ingen aning. Och... Ja, jag vet inte. Jag vill bara välkomna till ett nytt avsnitt. Jävligt kul att ha det här. Och eh, stort tack för förra responsen på ja, men avsnittet vi lade upp förra veckan. Otroligt nice. Jag har läst alla kommentarer. Och eh, tack för alla views, likes och allt möjligt. Det är fortfarande otroligt kul att läsa och se allt möjligt. Och eh, idag är det ju lite av ett speciellt avsnitt vill jag ändå säga. För att vi, vi båda har ju Hävde i oss en eller annan enhet om man säger så Jag fick ju en, en snapchat story från dig för typ vad blir det? 4-5 timmar sedan när du är på någon ja, just det. galen jävla dagsdoja och bara ja, just det. vi ska podda om några timmar nu kör vi! och då satt ja. jag och klockan var typ 10 hos mig och hade också knäppt en bärs av en tillfällighet så hade vi liksom båda börjat hinka ganska tidigt 10 på morgonen för att tillägga ja självklart exakt Uh, ja men precis, det stämmer. Uh, så det här blir uh, typ, vad ska man sk uh, man skulle kunna säga att det här blir? en, uh, nej, nej men det är lite fyllepodd. Det är lite fyllerstack idag. Absolut. Det är fyllepodd, absolut. Och jag tror att... Alltså på en skala 1-10, hur full du just nu? Alltså jag är, jag är fan på en sjua. Alltså jag gillar ditt. <laughs> en sjua? Alltså... Nej men alltså, låt mig då ha lite backstory. Det är, eh, jag har en kille som heter Albin från Göteborg. Eh, han, han är från Stockholm, nej från Gotland egentligen, så han bor i Stockholm. Och sen nu bor han i Göteborg. Han jobbar med, eh, han jobbar med typ en nattklubb som heter Porte Soleil som är satt i Göteborg. Och de drog till eh, den klubben typ, körde någon dagsfest-collab eh, med Mr French idag. Så de skulle köra någon dagsdoja, så han sa bara fan det vore skitkul om du kom förbi. Så jag bara I'm all right, med jag förbi med några vänner Så vi drog dit, vi var där, vi kom dit Och det var ju otroligt mycket grogg Så vi det drog så in Det är så rör... jävla Ja ah, nej men det, det, det regnade, det var sol, det var molnigt Det var allt väder du kunde tänka dig, aprilväder i, i Sverige, Stockholm Och nej men vi drog in några flarror och, och enheter sänktes Och nu sitter man här, och det roliga är ju att Det är två minuter ish och vandra till kontoret, studion, a.k.a. där sitter du just nu Ja, såg ut det, När det började spöregna mycket och klockan, klockan blev en del. Då kände jag att nej vet var nu drar jag till studion. Nu ska jag jobba på podda. Så därför tänkte jag bara, fan jag skickar snabbt snap till dig bara. Vet du vad jag, vi poddar lite halvlulliga idag. Så vad du än gör just nu, du ligger fem timmar bak i tiden. Du behöver i lite bärs. Så kör vi ett, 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 ett lulligt avsnitt tillsammans. Så slipper jag sitta där lite halvdrunk själv. Ja, så... Det, det, var så jävla, mm. det var så jävla skönt att få den liksom, uppmuntran. För jag var jävligt sugen på bärs. Eh, klockan är ja. 10, jag knäppte första ölen. Men det är, så här, det är svårt att motivera att börja häva i sig öl klockan 10 på morgonen i Rida de ja, När du kom med den liksom uppmaningen så kände jag yes, här har jag en anledning till att bara mata bärs. Ja, nej men det är självklart. Självklart. Uh, nej men så sitter vi idag helt enkelt. Och det är avsnitt 13 och det är fortfarande på distans. Joppe är inte tillbaka i Sverige nästa vecka, men veckan efter det då är du fan med mig tillbaka! Då är fan tillbaka, det ska bli så jävla nice! Ja, back on the motherfucking track Nu vill vi veta vad har hänt, vad har vi missat, vad skedde i Amazonas djungel, Berätta Joppe! Ja men så här, först och främst då, då eh, Fisket har ju tagit en usväng utan dess like Alltså, ver verkligen. Och bara för att ge en liten back här då, så har ju jag ett gediget fiskeintresse men får ju aldrig fisk Jag tror att eh, alltså min timme, alltså fisk per timme ratio är nog sämst i Sverige. Alltså jag skulle nog kunna säga att den är sämst i Sverige. Eh, för att senaste gången jag fick en fisk var förr Alltså förra sommaren, alltså inte sommaren som var utan innan. Vi snackar två år sedan. Och då har jag köpt liksom fiskutrustning för tusen lappar och sådär så att det blir ju typ Alltså vi snackar typ såhär 1 och fem per fisk Alltså som jag har lagt eh, Det skulle ändras, jag drog ju då till Patagonien här i Argentina, skulle fiska, fick ingenting där eh, En stor besvikelse Sen drog vi då till Amazonas och där ingick det då i våran tur att vi skulle fiska perajor. Eh, jävligt köttigt Och eh, Stefan, min polare då, sa till mig så här: Hur självsäker är du på att du kommer få fisk nu! Och jag säger sa området är, är 100%! Alltså det är pay to win! För att vi har ju betalat en guide som tar med oss och ska fiska. Så att pressen ligger ju på honom att jag ska få fisk. Eh, så jag bara 100% att jag kommer få fisk. Eh, så vi åker ut med båten mitt i Amazonas djungeln. Bland liksom trädtoppar. Det är som en djungel men vattennivån är så hög så att man åker liksom båt strax under träkronorna, vilket var sjukt häftigt. Uh, vi sätter oss där, fiskar pirayor. Vi är fem stycken i båten. En får fisk, nästa får fisk, den tredje får fisk. Klockan går. Och vem har inte fått fisk? Jo, jag! Efter typ så två timmar fiske. <laughs> uh, I det här laget så börjar jag liksom ifrågasätta hela min identitet och Alltså du vet manlighet, så här, vem är jag? Alltså, så här, jag fiskar hela tiden. Jag känner mig ändå lite som en fiskare. Och jag får uh -huh. aldrig fisk. Och ja, jag tänker att det här är typ Guds verk. Så vi åker hem därifrån. Jag har väldigt lågt självförtroende. Vi åker ut på natten sen för att leta efter krokodiler. Eller alligatorer, jag vet faktiskt inte skillnaden. Det börjar närma mot sitt slut, klockan är ungefär nio på kvällen Det enda ljuset vi har är en ficklampa Och så letar vi då efter krokodiler i liksom mitt i bussen på en båt Och sen från ingenstans så bara BAM! Så blir jag träffad i bröstet Och jag tänker mig så här: jaha vad fan var det här? Var det en apa som sitter typ i trädet och kastar kokosnötter eller någonting? Alltså du vet jag var riktigt så här, vad fan är det som händer? Tror du inte då att det är en fisk som har hoppat upp från vattnet och hoppat rakt på mig i bröstet? Och Nej! Nej. Jag skämtar inte, alltså det, det, det är helt sant det här. Eh, så att vad jag gör då det är att jag tar upp fisken, ber Stefan ta liksom en så här klassisk vet, fiskebild när man har fångat en fisk ja, ja. Och sen ah. så räknar du ju då den som en catch liksom. Oh my god, så du fick en fisk? Så jag fick en fisk till slut och den var... Oh bara... my god! Vad sjukt! Vem bad om att bli uppfiskad? Med andra ord? Alltså så här, du vet jag har ju aldrig varit religiös eller trott på en gud eller så. Men efter det här så tror jag att det, Jag tror att det finns typ en moderator i himlen. Alltså en, en kille eller tjej som sitter och så här... Slash spån och säger till att det ska komma en fisk. På slash TP. Slash ja, TP. Slash TP. För det, så här, det var typ så här 6-7 stycken i båten. Det var ju oh. mig den träffade, ingen annan. <laughs> inte oh. det, <laughs> det, är, det är helt alltså, ja, så att jag, alltså jag var så jävla glad den där kvällen. Jag firade med en öl och jag, bara, jag kände liksom att så hela min identitet var liksom återställd. Ja jag har det jag hör dig. Så att det där var ju, det var ju otroligt härligt faktiskt. Att få det där, att, att lyckan men, vände till slut och på det sättet. Men vad gjorde ni med fisken då? Ja det var ju, ena, ena guiden ville äta upp den så han bara den leave, it, leave it in the boat. Typ så här. jag bara okej. Okay. Så den, den låg kvar där i båten. Ja men då låg kvar men vad gjorde ni satt med den då? Ja men han tillagade väl den typ till middag eller någonting. Ja men käkade du den? Ja, jag käkade den inte men jag tror guiden käkade den för han ville ha fisken Jaha okej, ja det var ju ganska... Det var inte så schysst Nej ja, kunde Du kunde väl nej. ha fått käka den? Ja, jo Det kan man kan väl tycka, man ju tycka. Du, du, du ville bara ha fisk, du kanske inte brydde dig? Ja, nej jag blir mig inte om att käka den, jag var bara glad att jag hade fått fisk Ja uh, okej okay. Och jag kommer inte bli att fun. det var på det sättet Vilket jävla sjukt sätt då. Det är, det, det, jag trodde inte det skulle leda till det här. Att du skulle säga att, du, att det där hände. Det har vi ju jag vet. hört. Jag vet, det är den, det är den sjukaste utsvingen i fiskets ja. historia någonsin. Ja men verkligen, kan de bara skriva ner det här? Det här är ju <laughs> det är helt otroligt. Men vad fan. Ja. Och, och vi får väl bara hoppas att det här är sanningen helt enkelt. Alltså, du, jag har, vi, vi lägger in det i... Vi klipper in det här på YouTube, bild med mig och fisken. Det är också en video på när den ligger och splattrar i båten. Så att jag provar. Ja, ja, ja okej okay, men jättebra, då har det hänt alltså fruktigt. Fan vad kul, fan vad nice. ja, ja det är jävligt nice. Ja ja för fan. Men eh, okej, okay, hur var Amazonas annars då? Var det några farliga grodor? De där spindlarna, fick du några bonger? Du lever ju verkar det som, så det är ju skitkul. Va, Nej, men, vad hände Så Ja men så här då. Det var då, det var ju otroligt häftigt självklart. Det var... Det var nog det varmaste jag någonsin upplevt. Och det absolut det var fuktigaste. Alltså, det var så fuktigt så att det går inte att föreställa dig hur fuktigt det var. Eh, och gällande djur så var det ju självklart liksom coola, det var coola djur. Det var fåglar, det var krokodiler. Spindeln som höll ut med min instagram-story. En eh, sån här Tarantilla mm. tror jag att den heter. Eh, ja, just det. Men där, men... Sov du i det där rummet där den klättrade runt? Ja, och de där bor... Tillsammans med ormar i väggarna. Ja. Eh, och... Men eh, ah, Lägg in en bild. Lägg in en bild här eh, nu. Ja, jag lägger in en bild. Och, och, och dessutom. Oh, för fan. att ytterligare lägga på på det så uh, fungerar inte Asen heller i rummet. Vilket ett betyder mer liksom, kryp och djur. För de gillar ju värmen. Och när det är 30 grader, även på natten, det är svettigt som fan. Eh, och, Sen så pajade min säng också så att vi lägger in en bild på det också men långsidan på sängen eh, ramlade ner på golvet så att jag ligger liksom i en nedförsbacke och sover i 30 grader i Amazonas med liksom spindlar och allt fan vad det kan vara för kryp. Nej äh, men vad fan! Så att eh, ja, det var, det var, man kände att man levde helt enkelt efter, den, Åh, efter de här dagarna. Ja kul. Ja men vet du vad? Jag är ändå glad att jag är i Sverige. <laughs> men jag, jag, vet att, jag vet att du gillar det här äventyrliga och bla bla bla. Men alltså vad fan, mm. det finns gränser alltså. Ja, nej och så här. Det finns gränser, men det är jävligt coolt att ha upplevt tycker jag ändå. Alltså ja, sådär överlag. Absolut. Jag menar nu, Kontrasten är ganska stora. Nu bor vi på typ såhär 200 kvadrat i Rio de Janeiro. Takterrass med liksom privatpool. Alltså du vet hela kalaset Ja du bor jävligt flashigt nu alltså Nu bor vi flashigt som fan! Och så kontrasten är ju enorma Vi smäller inte bilder på det också Det ska vi smälla upp lite bilder på Ja Men vad fan Sverige då? Vad händer där hemma? Alltså jag ska vara ärlig och säga till dig att det är ett sånt jävla aprilväder Så det är helt sjukt Alltså det är Senaste fyra dagarna så har det varit Regn på morgonen, sen sol i en kvart, sen regn i tio minuter, sen sol. Och det har bara skiftat hela hela tiden. Och så var det idag också på dagsfesten. Det var molnigt, det var regnigt, ja. sen kom solen, sen kom molnen, sen ja. kom regnet, sen kom sol Alltså det var... Så det är ett ja. sånt jävla aprilväder. Uh, men förra helgen så hade vi 20-21 grader sol. Alltså, var det? Fredag, lördag, söndag? Alltså det var ju otroligt väder. Och jag tror jag aldrig har sett så mycket folk i stan någonsin på Varför alla fan? mina 23 år, 22 år. Jävlar, 22 år. Men, Helt sinnessjukt! Helt alltså, sinnessjukt! Det där, folk. På, på tal om liksom så här, när sommaren börjar komma och sådär så jag känner att jag skulle vilja belysa en, en grupp människor som inte har det så lätt när värmen kommer fram och det blir liksom varmare och sådär för att alla pratar ju hela tiden om så här fan vad skönt att det blir varmt och du vet, så här, nu kan man gå lättklätt och sommaren är här och sådär. En jämförelse som jag skulle vilja göra är väl lite som man brukar säga om hemlösa under jul. Att när folk är inne i värmen med mat och träffar vänner och sådär så har ju de som har det sämst i samhället det jävligt tufft. Och nu säger inte jag att det här är samma sak men principen är densamma. Och den här gruppen människor är ju män med små vader. När shortsen börjar komma fram. Ah, det, okay. det är ju såhär, vi har inte lätt. Nej, alltså jag, jag kände ju det. Jag ville köra kort, kortbrallor förra lördagen ah. när det var otroligt varmt. Mm. Men jag har ju inte bra vader. Nej. Eh, ja. Så jag kör i långbrallor. Ja men och det är exakt, och jag menar så här. jag är här nu i Rio de Janeiro liksom. 30 grader, man, man badar och det är strand. Jag måste gå i shorts. Och fan, alltså så här. Inte bara att andra behöver kolla på mina vader Men framförallt att jag själv måste kolla på mina vader Typ ah, hela shit. tiden Återigen det där med vaderna alltså Det är, Alltså så här, jag har ju fått ofantligt mycket DMs Alltså senaste tiden när vi började snacka om det med vader mm. Och det är allt från eh, Folk som bara har bra vader till folk som har tränat till sig bra vader och mm. Folk som har varit eh, tjocka och du vet kuttat. och behåller de där bra vaderna Du vet, folk kommer med tips och tricks och allt möjligt Ja. Så det, det är helt sjukt. Men, men alltså, så här, jag, jag vet inte. Jag, jag försöker träna dem men det går inte, det går inte bra. Det, det går fan inte alltså, bra. Det, ja, jag vet inte. Det känns som att all, all tid jag lägger ner på mina vader går, alltså, Det blir typ förgäves. Luft. För att ja, jag sitter och tittar på mina vader just nu. Och jag vet hur många vadpressar som ligger bakom de här rackarna. Och det ser ja. inte ut mycket för världen. Alltså det är ju verkligen Nej. inte alls, alls något roligt. Alltså om det är någon som har en glitch in the matrix när det kommer till vader Så fan, snälla skriv! Och skriv fan inte bara att man ska träna dem, för det har vi gjort tillräckligt Ja, och det... vi har inte tid att bli gubbar och köra golf Nej, vi har inte tid för att bli gubbar och köra golf Det kan vi ta när vi är 40-50 plus Och jag, jag har inte tid att gå upp till 150 pannor och vara tjock i några år och klampa runt och sen deffa och få bra vader Då är jag 30 jag vill ha bra vader nu. Vad gör jag? Är det symptom som gäller? Vad, vad, vad är grejen? <laughs> jag, hade alltså, varit, jag har fått på DM på, på sån här jag vet, Du har säkert också fått det med här, eh, länkar till vadimplantatsoperationer. Hur ja, de ja, går ja, igenom. Ja, ja. <laughs> ja, jo, jo, jag har fått dem där också. Det, jag har fått dem och det, det, det är tyvärr ingenting som kommer ske. Men eh, det är klart det är ett alternativ, men det är ingenting som jag kommer göra. Så kan jag säga. Nej, och det kommer inte jag heller göra. Och, nej, nej, men, sådär. men jag skulle, ja, det var bara det egentligen jag ville få ut. Med, sådär, att Det är en grupp människor som inte har det så lätt under sommaren. Så att man bara har det i åtanke liksom. Ja, sådär. så vis visa bara... lite respekt. Exakt, visa lite respekt. Och, sådär, <laughs> peka inte, skratta inte, titta inte för mycket. Sådär, låtsas bara som ingenting. <laughs> det är så jävla bra. Det är så jävla bra alltså. Oh, fan, alltså. eh, men vad alltså, hur, hur har det gått med snuset då? Snuset, eh, ingen uppdatering egentligen. Det är ju ett otroligt eh, abstinens, det har jag ju. Ja. ja, men alltså känner du liksom att du, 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 du börjar bli galen eller har du börjat lugna ner sig eller? Alltså grejen är, det blir inte, det blir inte svårare. Det skulle jag inte Nej. säga, utan det blir ju Nej. på något sätt lättare. Men Tomrummet blir ändå större. Är det logiskt? Uh. Förstår du lite vad jag menar? Ja, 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 ja. Och eh, så att det är väl egentligen det och jag menar. Det måste jag också lite be om ursäkt för för de som kollar på Youtube på den här eh, gräsliga belysningen som jag har på mig själv. Eh, jag sa ju att jag bodde superlyxigt här, men. Internet på takterrassen verkar inte vara top notch Det regnar och blåser också så att jag kan inte sitta där ute. Men jag, jag köpte ju cigarr till det här avsnittet. Jag har köpt fem ja. stycken som jag, jag tänkte köra, du vet veckans cigarr. Oh, fan. Oh, fan. Eh, jag kan ju gå igenom cigarren men det blir svårt att röka här inne tyvärr. Ja. Men, eh, men kör. <laughs> ja, okej, ska vi ska göra det nu eller? <laughs> ja men jag, kör det så kör jag veckans spilla. Okej då min vän, då har jag cigarrerna här framför mig. Ja. Eh, nu är ju jag sånt jävla... Jag är ju sånt eh, cigarrnubb så det bara går att bli. Men jag ska ju då köpa köpt en fin rackare. Och den här känner jag igen. Det är en Romeo i Julietta. Habana, Cuba Ja, ah, okej. Okay. Eh, så det, det. Det här är ju en, det är en kubanare och den här ah. betalade jag lite extra för. Mm. Eh, den kostade väl ungefär 250 kronor. Oj oh, jävlar du. Rökig men inte allt för starkt doft. Nej, det måste ha blivit många lappar i det lantdörr. Eh, du, Brasilien, de har ju faktiskt kontroll på grejerna. Här är ju eh, kronan är ju hälften så mycket värd som deras rupier eh, oh eller vad oh fan det kallas. Oh fan. Så att, ah. men, men sen har vi en, en riktigt intressant eh, cigarr här som jag ska berätta om. Eh, och det är ju en Titan Fillis. Och den här. Då, Doftar stark choklad, alltså verkligen choklad. Och jag vet inte om det är i... Alltså vart chokladdoften kommer ifrån. Om det är liksom... Är det chokladinfusad cigarr? Eller är det tobaksblad som de liksom har framställt och typ så här genmodifierat så att det ska vara lite choklad? Vad tror du? Jag vet inte hur man gör den där chokladsmaken eller touchen av cigarrer. Men den, den, den verkar vara där. Sen om den är genmodifierad eller whatever. Ja. Ingen aning. Ingen aning. Ja, men vilken kommer du köra på idag då? Ja, men det kommer nog bli, det kommer bli chokladaren faktiskt. För det är den jag är mest nyfiken ja. på. Ja, äh, ja, inköpspris ja. typ så här 70 kronor. Inte alls speciellt dyr. Land? Nej. Jag kommer faktiskt inte ihåg. Kanske Honduras? Skulle gissa? Ja, ja Men jag är lite nyfiken på veckans snus, vad har du att erbjuda? Ah, ah, alltså så här. Så här. Eh, vi var iväg på dagsfest just nu, jag läste precis mm. här Och då tog jag med mig två pillor. Mm. Eh, jag kan ju inte bara köra en snus, det vet ju du lite om ja. eh, Så då var det två doser som gällde En lite mm. mer klassisk tobak mm. Då är granitvit stark för den Mm, och sen, oh, behöver jag ha, sen behöver jag ha något lite mer starkt, mintigt, du vet Och då är det mm. min kära på G3 mm, eh, Och nu, mm, nu ska oh. jag berätta lite storytime om, om den här oh, på G3 För att oh, vad gott ja, det är otroligt smaskigt, jag sitter med en granit i käften just nu faktiskt oh. men, eh, mm, sure. men, men När jag började köpa på G3, det hette den Volt G3 Och det här var ju flera år sedan mm. Sen runt december månad för kanske tre år sedan, då försvann den. Den mm, bara tog bort den. Grejen med den här dosan på G3 som den heter idag, det är att jag uppmanar ingen till att snusa. Men den har ett sånt perfekt, liksom tänk att den är <laughs> snäppet under Ice Cool. Mm. Äh, lyften eller vad fan den heter. Ja. Vad heter, heter det, lyft? Eller heter det velo? Ja, skitsamma. Men här, jag, må, jag kan må lite illa och dåligt av vitt starkt snus vitt, Vanligt snus kan funka, det kan vara nice mm. Mm. Det kan vara nice ibland Men det här är, det är tobak och det är blue mint Och den är liksom, den gifter sig så jävla bra med min med min kärlekropp, vet du vad? Så det, det, det fungerar perfekt Men samtidigt, om jag bara kör den Då mår jag ja. dåligt som fan Ah, så jag, kan ah, inte, jag, kan inte, jag kan inte bara köra på G3, så jag måste ha nej. någonting att byta av med. Så jag ah. kan köra två, tre poov priller sen måste jag byta av med en Granit, Lundgrens, Nox Ja mm. men eh, du, du hajar, whatever. Det kan vara vad som helst i princip. Så länge det inte är vitt, liksom. det måste vara någon så här, bara liksom nästan tobak. Så därför alltså, kör jag två doser Jag fattar hundra jag fattar procent vad du menar med det med att bryta av. Ja, ah, en smakbrytare. Alltså en smakbryter. och att den här poven blir ju lite extra speciell när du tar den liksom. Även om det skulle vara ja. var tredje april eller sådär så blir den jävligt fin. Mm. Den blir jävligt fin då. Och den passar ju typ jävligt bra till typ såhär efter maten, på morgonen, på mm. kvällen. Alltså då är den otroligt fin. Men alltså att bara trycka i sig en på en GT hela tiden, då mår du inte bra. Och det är lite som att trycka i sig en eh, VLA i hela tiden. Alltså såhär. Jag, jag förstår mig inte på folk som, som kör de där Siberia och du vet Ice Cool. Och de, de bara de ba matar i. De bara matar, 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 Jag förstår nej, inte. Nej. Hur, nej, nej, Jag hur, vet, jag vet. Hur mår kroppen? Det kan ju inte må bra. De, de har väl bara, liksom, de, de har sånt jävla nikotintolerans. Så att, ja, så här, ja. de, de, det där är deras min Det är som min lunka eller din granit. Ja men lunka om granit är ändå liksom, det är mer milt på ett sätt. Alltså, det är svårt att förklara men det är så här, det är inte samma alltså, styrka liksom. Det, det fräter inte i kroppen. Alltså, nej nej, men om... jag menar jag tänkte för som granit är för dig. Så lär ja. ju liksom eh, Siberia eller Lift Ice Cool Extra Strong vara för dem. Alltså förstår du vad jag menar? Det är ja. ju samma, ja. de är ju vana med det som du är van med granit. Ja, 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 jag hör dig, jag hör det men, men tillbaka till storytime här då. Så för typ ja. ungefär tre år sedan, då tog de, jag tror det var tre år sedan. Då tog de bort Volt G3. Och slutade sälja den överallt. Och jag fick panik. Jag bara, det här är ju liksom... Jag måste ha den här dosan i mitt liv. Nu tar de bort den. Vad va, va fan hände du <laughs> och, och den var borta överallt. De säljer den här på Circle K och sen Snusbolaget och du, typ Swedish Match och några så här, ja men du vet, eh, tobaksaffär. Mm. Alla hade slutat sälja den, fanns inte någonstans. Jag bara men bro what the fuck? Så jag kliver inte Swedish Match. Jag bara lyssnar nu, vart fan är Volt G3? Och de bara, nej men vi håller på att rebrandra om den. Den kommer att komma tillbaka om några veckor och då heter den Pove G3 istället. Och den kommer vara lite... Den kommer vara mindre rinnighet och lite, lite starkare. Och jag bara, what the fuck? På riktigt? De var ja Sen kommer den tillbaka då, mycket riktigt. Efter, äh, typ tre veckor. Och hette PovG3 istället mm. Jag känner ingen större skillnad på den Men ska vi är helt ärliga Men nu är den tillbaka Jag minns att back in the days Då såldes den på 7-Eleven Pressbyrån Alltså du vet typ överallt Förutom ICA Hemköp och sådär mm. den, Nu säljs den bara på typ Circle K Några få 7-Eleven Och sen är det typ Snusbolaget och typ Några tobaksbutiker Så den, den det finns inte överallt Men, men alltså Alltså det är, ju, det är ju favoriten Alltså om det är någon snus som jag bara liksom Det här är den du får ha resten av livet That's it, då är det ju den här jäveln ja, Så därför, ja. får det bli, därför, därför får det bli veckans snus Och jag har ju beställt två stockar av den här jäveln Som ligger hemma i kylen och gottar sig Nu är det bara en kvar då, men vad fan mm. uh, Så det är den och graniten jag jobbar med idag Och uh, vi var på Dagsvästen. nu mellanlandar vi på Office här Filma podd, vi beställer en, en varsin pad vi vi käkade, chillar här, snackar skit med dig och sen ska vi vidare ikväll och se vad som, vad som händer. Och det, det är de doserna jag har att leka med ikväll och idag. Så det blir nog skitbra. Det låter ju det låter alldeles underbart. Du är ja. en allätare när det kommer till snus egentligen. Jag vet ju att du, du har ju kört lite allt möjligt. Jag vet ju ditt skrivande. Alltså... Det är allt möjligt. När folk frågar mig, har du testat den här snusen? Då säger jag, ja det har jag. Och då säger de, nej. Du har inte. Och då säger jag, jo. Men absolut, när det kommer till alla vitt snus. Uh, uh. Då är det så här, ja. Då, då kan det finnas nyheter, absolut. Men när det kommer till tobaksnus. Jag vågar säga ändå att jag har testat 90% av all tobaksnus som finns ute på marknaden. Ja, det, ja, ja jag tvivlar inte alls på det. Um. Ja, nej men alltså. På riktigt, jag har testat så jävla mycket. Det är helt sjukt. Och jag älskar Men, nyheter. Och, jag ska bara... Eh, ja. jag, jag ska bara... Eh, jag ska ta en bärs här. Eh, och min telefon står nämligen på eh, ölpaketet. Eh, så ska jag bara ta ut den. Sen har jag en liten storytime om du vill höra. Ja, ah, kör. Sure. Jo, eh, jag kom att tänka på det här när du och Linus snackade om när ni trodde att ni skulle dö. Ja, just det. Jag har ju en liknande historia. När jag trodde att Nej. jag skulle dö. Och, och vad är det? Eh, och <laughs> och eh, jag höll ju på att bli dödad av typ det jag älskar eh, mest. Och det är ju eh, mat. Så att, eh, jag, jag ska berätta, berätta lite hur, hur det gick till. Eh, ja, ja, ja. Min... Det var i gamla villan på Ingarö. Du vet hur den ser ut. Jag var ensam hemma och skulle göra entrecôte och pommes och tog ut en antrikå ur kylen som hade legat där i en plastförpackning i några dagar. Vi hade väl öppnat den, skivat upp några skivor och sen lagt i en plastpåse. Jag är ensam hemma. Det är en varm sommardag. Jag tar ut det här förpackningen och känner så här. det doftar ju inte jättebra det doftar, alltså det luktar lite affe men du vet ju typ när man öppnar ett kycklingpaket så luktar ju det alltid affe det kommer ju alltid lukta lite unket oh, sådär det betyder inte att den är dålig oh, eh, nej. absolut, nötkött ska väl inte vara riktigt samma sak men ja, du, du känner ju mig, jag eh, så här, jag sticker på den här rackan och tänker så, men det är inget konstigt med den lägger pommes i ugnen eh, och sen ska jag då äta framför tvn. Eh, börjar käka eh, smakar egentligen inte, det är inte jättegott du, du, absolut inte, men inte jätteäckligt heller och du vet ju hur jag äter, jag äter ju väldigt snabbt sådär. jag häller i mig mat och just den här köttbiten var ju också lite seg sådär. Och... Jag tuggar inte speciellt mycket så jag sväljer väldigt stora bitar. Jag bara tuggar några gånger och sen sväljer. Och den är ganska senig sådär. Och sen i med pommes och eh, det var det egentligen. Sen går det ungefär två minuter efter jag har ätit upp det här. Och jag känner bara BOOM! SHIT! Jag måste spy liksom. Eh, alltså det kom verkligen som, det var som en kår som gick genom hela kroppen. Så jag springer till toaletten. Och eh, jag försöker ju spy helt enkelt Men jag äter ju så jävla stora tuggar. Så att det går, jag kan inte spy upp de här ä, köttbitarna Som jag svalde för liksom så här tre minuter sedan Nej det var som ett jävla lock typ Ja exakt! Det är ett sånt jävla tryck Och jag hulkar och hulkar och hulkar Och det, det kommer liksom inte ut någonting Jag får mig att det kommer ut lite pommes typ Men köttbitarna kommer inte upp Samtidigt som att jag känner att de närmar sig närmre strupen på något sätt och jag kan inte sluta hulka och jag minns så jävla väl när jag ligger där liksom helt avslagen på badrumsgolvet ensam och liksom skäms för mycket för att typ så ringa någon och säga att så jag kommer kvävas på kött typ så jag ligger där och liksom bröstar att jag kanske dör här eh, jag tänker ändå så här. jag kommer ihåg att jag tänker såhär, dör jag nu så jag har jag haft ett sånt jävla bra liv så jag, jag kan, det är helt okej. Okay. Jättefina vänner, underbar familj, allt är skitbra. Såhär. Jag har gjort mitt. Jag är liksom redo att signa ut. <laughs> eh, med liksom en, en liten här fan är det så här jag ska dö? Jag ska liksom, jag ska ligga på badrumsgolvet Kväv av en antrikå som var lite åh, dålig. Fyr, åh, det, är liksom, åh, det är så att Joppe ska signa ut från världen. Ja, det är det, det går inte. <laughs> Och eh, det slutar med att jag, jag hulkar i kanske tre minuter. Alltså det, det är länge jag sitter och hulkar och till slut har jag liksom inga kraft kvar. Så att hulkningarna slutar och eh, ingenting kommer upp. Eh, som tur var, men jag ligger ju helt kraftlös på badrumsgolvet och eh, supersvettig. Eh, och, och det var ju liksom Det var ju den gången där jag tänkte så här, nu dör jag. Ja, oh, uh. Men har det att svårt att, det att andas också eller vadå? Nej men, nej, men jag tänkte ju att så här, efter, jag, jag trodde ju att jag dör av att jag kvävs på köttet för att om det där hade kommit ut, alltså om, ja. det, om det hade kommit upp då hade jag kvävts för att det går knappt att svälja de där köttbitarna som jag stoppar i mig nej. och då går det inte att få ut dem igen åt andra hållet, alltså såhär, de kommer fastna. Ja. Så att, ja oh den är.. Oh my god. Den, den, den är tuff Ja det är jävlar, men när var det här? Ja men, när kan det ha varit? Äm, 2017 kanske? Sådär? Ja Och det var precis runt, det finns en, en bodybuilder Jag vet inte om du äh, minns eller känner igen namnet Men jag tror att den heter Dallas McCarver Typ Alstrarenare Känner du igen namnet? Nej ja, Han hade typ dött så veckan innan av att han hade typ kvävts på mat så det där låg oh, lite nej. sådär fräscht i mitt minne också när det här skedde. Åh oh, nej, åh oh, nej. Åh oh, ja, Jag överlevde ju så det var ingen, ingen konstighet med det. Men, men lite nojig där var jag. Samtidigt ah, ja, ja, ja. som att jag tycker att det var fint att man kände sig nöjd med livet vid, vid sådär 17 års och känner att så, jag var ändå redo att signa ut. Ja jävlar. Äh oh, fan. <laughs> Nej det är såhär, då, då dör jag hellre i en bilolycka Alltså typ Ja, jojo jo, det är ju superpinsamt sätt att dö på Ja nej men verkligen, Joppe åt en antrikobit som var lite yeah. och då och då i badrummet Den är ju inte, det, det är ju, det är ju nej, inte kul Nej, Den är så jävla pida alltså. Ja, ja, jag har det, jag hör det. Men på tal om kött och sådär eh, Eller på tal om kött, vad fan Men hur, har ni, har ni tränat mycket under resan? Du, eh, jag sa det till Stefan dag Det är träning och snus som jag saknar för jag har inte tränat någonting. Oh, jävlar, jag, jag, jag dricker bärs och röker cigarrer och äter god mat. Eh, oh. Så att jag har det egentligen alldeles för bra. Ja. Det är lite som Thailand fast minus cigarren. Uh, Ex exakt så. Det är, det är precis som Thailand egentligen. Och några, några veckor till egentligen. Ja. ja. ja men klart. vad fan, jag tänker att... Eh, när ska du börja dieta förresten? Ja men alltså så här. Jag har ju haft ett... Eh, ett litet intressant startskott på det här året. Om man säger så. Eh, det har varit... Eh, vänta, vad fan. Daniel ligger och snarkar i stolen här när ska lyssna på podden. Det är det jag har hört. Han, han, nej, Daniel Gare sitter bakom kameran och snarkar. Helt skämtar helt du. Nej, jag skämtar inte. Var... Men, vänta, du, måste ju, du måste ju filma. <skratt> <skratt> nej, men såhär. Jag, eh, jag började ju redan i december. Hela, typ, hela december var jag nästan sjuk. Jag var sjuk halva januari. Mm. Också. Jag, jag åkte på en eh, halsinfluss. Eller heter det så? Halsfluss kanske heter det Halsinfluss. Ja. Är ha, jag åkte på, åkte på en halsfluss. Och eh, jag, jag, eh, jag hade det typ två veckor. Sen åkte jag till läkaren, fick antibiotika. Käkade antibiotika tio dagar. Så jag var, jag var sjuk alltså, ja, men, alltså typ en månad. Ja. Var helt sjuk och, och kunde inte träna. Eh, kom tillbaka, var frisk i typ så här fem dagar. Blev sjuk igen. Fick någon jävla virusskit, var sjuk i typ 10 dagar blev, eh, blev frisk och sen kunde jag träna, så ut såhär Redan där började jag eskalera och sen eh, kunde jag träna i typ en vecka Sen åkte vi till Thailand, vi var i Thailand i över två veckor och någonting mm. eh, blev, typ, blev typ ett pass där då. Det var mycket bash, det var lite fest, det var mycket filma videos upp tidigt, konstiga dygnsrytmar och, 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 och Allt vad det var och tidszoner och bla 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 eh, Sen kom jag tillbaka efter Thailand, det var fokus på att lä lägga upp videos, jag skulle streama du har massa andra jobbgrejer relaterat så, så här. Det är svårt att få in en bra kost och ett träningspass varje dag Samtidigt som man ska mm. göra liksom allt annat skit mm. man gör varje dag Det är det! Ja, och det är ja. såhär, det, det Folk kan garva åt det och tycka att man är en fucking lallare och tror att man har Vad fan det är bara som om han ska sitta där och liksom Snacka skit och, och, och klaga Jag klagar inte eller jag snackar inte skit men utan det är så här. Det kanske inte ser så mycket utåt sett ut som att man gör grejer Men alltså det är jävligt mycket som sker eh, I alla fall under vissa perioder Och jag vill säga att typ hela, hela från typ december fram till nu Så har det varit mycket grejer varje dag Och det är allt från att bara att driva ett företag jag har, liksom, mm. jag, har fyra, jag har fyra bolag liksom Och det är så här, ja. bara det tar en jävla tid Och sen ja, ska man liksom sen ska ton. man försöka. Plus sjukdom, sen ska man försöka streama så ofta som möjligt. Helst varje dag, sen ska man träna på det varje dag. Och sen ska man planera vid, videoder, video filma videosna och bla bla bla. Mm. Göra videosarna, åka iväg till andra städer, länder och bla bla bla. Samtidigt som jag håller på och renoverar och, och inreder mm. den här lokalen. Samtidigt som jag flyttar till en lägenhet och... Alltså såhär, det... det nej, men, nej men du, du hör mig. Och då ska man hålla, på en, på, hålla koll på en kost samtidigt och... Ja, Få ett pass varje dag och bla bla bla. Så, så här, det har varit... Det har varit jävligt svängigt eh, hela början av det här året. Och jag vill säga att jag har downgradat mig lite när det kommer till min fysik, vilket är sjukt tråkigt att säga. Men det är så det ser ut och det är sanningen. Så jag har inte velat hoppa på en diet nu late mars, tidigt april eh, mm. och vara lite halv i maj någonting för att jag känner att skulle jag göra det så skulle jag bli alldeles för liten. Så jag har känt lite tvärtom att bara komma in i träningsrutinerna igen, bygga upp någonting och sen kanske dra någon liten kutt i mitten av maj kanske, bli klar någon gång i juni mm. och sen får vi se hur det blir. Men vad fan, jag tycker det låter, låter skitvettigt. Jag menar, det viktigaste är väl ändå att bibehålla någon typ av rutin, att man går liksom till gymmet och tränar Eller ja, för, för oss som gillar att träna såklart. Och sen är det ju så, ja vad skulle vi säga? Nej jag tänkte bara säga det, alltså så här, senaste tre veckorna eh, Typ sen jag flyttade så har det faktiskt blivit mycket bättre det är, mm. jag, har, jag har ett gym 30 sekunder Att gå från mig Så det, jag, jag springer ner dit på 30 sekunder Jag kör alltifrån ett 40 minuter till en och en, och en halv timmes pass mm. Tränar, går upp, duschar, dricker en proteinshake Gör lite käk och bam, jag är klar Så det är såhär, det tar en, en och en halv timme om en dag att få in ett bra pass och käka lite Och det är jävligt nice Det är... Det gäller bara att få in din rutin, inte skjuta på det. Ta, säger man liksom att jag tar det ikväll, då blir det inte oftast. Mm. Mm. Eh, så nu, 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 går det, nu går det framåt. Jag vet, oh, jag har på en dagsfest precis om, och bla bla bla. <laughs> men ändå. Om, om, om en vecka och någon dag också så kommer ju, kommer ju du och jag kunna pusha varandra eftersom vi går på samma giv. Ja, det, det är det jag tänker för nu har jag gått iväg själv. Ja, exakt, jag väntar ju på den dagen när du ska skriva. Ska vi då gymma? Och jag säger, ja men självklart vi kör. Exactly. Och jag skriver, jag skriver till dig, kom nu då vi gymmar. Mm. Uh, så det, det, blir, det kommer att bli jävligt nice. Så så här, det, det, alltså gym och träning är ju en stor del av mig och mitt liv och jag mm. älskar det. Men uh, det, är, det är samtidigt inte så att hela mitt liv kretsar runt det. Och jag är liksom inte så att jag ska bli bäst i världen eller i Sverige på bodybuilding. Så är det inte heller. Jag gillar bara att träna, jag gillar att hålla igång och jag gillar att ha en schysst kropp. Det är, that's it liksom. Uh. Vi, vi kanske får ta något, något poddavsnitt här i framtiden. Kanske inte idag när vi båda är lite på, på pickelurven men där vi snackar lite mer träning. För att jag menar både du och jag är ju träningsintresserade och har gjort det ett tag. Och även om vi är långt, långt, långt ifrån proffs och sådär så är det någonting som vi tycker är kul och man kan snacka om? Och ja, nej 100% 100% och det är så här, ni som lyssnar och kollar, ni får gärna skriva någon typ träningsrelaterad gäst mm. vi kanske med Och, och uh, träningsrelaterade jag... frågor? Vad, vad, ja. vad kan man snacka om gällande träning? Ja, nej verkligen. Alltså, så verkligen. Vader har vi ju snackat en hel del om, men vi kan ju surra lite mer om det också kanske. Men, men, men jag, jag menar liksom, det, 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 det är en stor värld. Det finns så mycket att snacka om. Så absolut, ja, ställ frågor. Vi, vi ser och vi läser och vi lyssnar. Det, det ska ni verkligen veta att vi gör. Jag, uh, jag har en teori mm. lite där gällande precis det, det som du nyss beskrev. Och teorin är ju egentligen att i ditt liv så kan du bara göra ett visst antal saker helhjärtat åt gången. Så exempelvis. Eh, se att vi har lite olika saker som gör det. Det är träning. Det är vänner, det är familj, det kanske är jobb och inom jobb så kanske det är som du då fyra olika bolag. Det är sådär, Se så att det är fyra olika jobb. Jag har ju en teori om att du bara kan göra alltså det är väl från person till person, men kanske tre stycken av dem helhjärtat eh, samtidigt. Och att det här byts av lite så att ibland är det fokus på det här. Och det kanske är typ vänner och, och familj. Och sen är det fokus på träning och, och så Men du kan inte fokusera på allting samtidigt utan allt tar sin tid lite. Är det någonting som du kan, eh, håller du med om det? Ja, ah, nej men 100% 100% Och det är så här. det man får tänka på är att man vill ju alltid göra allting bättre också Och när man vill göra allting bättre så betyder det att man Lägger lite mer tid på det så tills att det blir extra bra innan det kommer ut och bla bla Och det i sin att man kanske inte Det blir typ att man skjuter lite på det Alltså så här, lite så här. Om man jämför med vad jag la upp på youtube och allt möjligt skit back in the days tre, fyra år sedan Då kunde jag lägga mm. upp en en liten lökig random video som jag slog upp på en halv dag Och redigera på tre timmar Idag gör inte jag det Ska jag göra en Nej. video så, så är det flera dagars jobb eh, Vanligtvis Och det ska redigeras i några dagar och bla bla och sen ska läggas ut Så, och för att jag vill få det bättre och bla bla Och det är lite samma sak, men det jag hör dig Det är exakt så som du säger Det, det är eh, Det kommer och går Alltså ja, det kan och, vara. Ja exakt och det, det, mm. det, det, det har ju liksom med. Så här, och det gäller ju även din YouTube-kanal. Ibland så uh, kanske du bara. Men fan nu jävlar ska jag skapa bra content. Och sen kanske du känner eh, nästa vecka eller en månad efter. Så kanske du känner att så här, Fan podden är så jävla kul. Vi kör det. Och månaden efter så kanske träningen. Fan det är en så jävla bra träningsperiod. Och att prioriteringstrappan förändras hela tiden. Ja, ja. Liksom nej, det är liksom en sak som man bollar med. Ja, det, det, det är 100 procent. Det är verkligen så. För det är så här, det är, jag kan inte vara 100 procent på allting samtidigt. Nej, det, det, nej. Det, det, det är för mycket grejer och det, det är så simpelt det är. Och, och jag, jag, det, jag tror bara att det är viktigt där att, eh, att man kommer ihåg att det är okej att ta ner någonting från den här liksom prioriteringslistan lite. som Säg i ditt fall träningen nu. Att så här, det är helt okej okay att företag inte prioriterar träningen högst. Utan att ja men nu har det varit din nya lägenhet. Då får det ta lite mer tid. Och så kommer träningen ja. sen när lägenheten inte tar lika mycket tid. Precis. Ja, nej, det, det har verkligen varit så. Det har varit liksom dagar nu när jag typ egentligen inte har hunnit träna. Men jag har sprungit ner och kört ett 30 minuters pass. För att... Ja. Det, det delar ingenting idag. Och ja. sen, sen ska jag iväg till stan på ett möte. Som är ändå ett stort viktigt möte som kan leda till någonting. Och, det, och sen exakt, sen... Mm. Ah, jag, jag, står, jag står mitt på, på gymmet och de ringer om att det är en leverans utanför mig. Jag måste springa och hämta den. De får jag springa dit mitt under passet och hämta den och bla bla. Det är massa grejer. Så ja, det är exakt. Allting här är det vågor. Och man kan inte ha oändligt med bollar i luften samtidigt. Det, ja. det, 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 det är så det här. Och det har blivit lite så att jag har tagit på mig kanske lite för mycket grejer i år Ja, jag um. tror så här, utifrån sett så skulle jag säga att du absolut har gjort det Jag tror att du eh, som vi brukar skämta om ibland så du, du förtjänar att bara ta en prilla liksom Jag förtjänar att snusa lite bara, bara sitta med det där. Du förtjänar så jävla mycket att bara snusa, alltså, lägg dig Aa. ner och snusa lite jag, jag, ska, jag, jag tar den på OVG tror jag nu. Här, oh, kör en close okay. på den här oh, okay. oh, Nu tar jag den på OVG 3 Det är blir högersidan här. Jag blundar, jag blundar och låtsas att jag också tar den. Oh, den sitter i nu. Det är right side. Oh, det är right Gud! Oh. Ah, oh, den är så det god! Är bra, det den är bra, så bra, god! Det är bra, det är bra. Fy fan mm, vilken nice snus wow. Den satte sig jävligt fint. Den satte sig jävligt fint. Alltså. Fan, nu är ändå, vi går tillbaka lite till, till snus här. Liksom. Det, det kanske inte, jag vet inte hur många som tycker det är kul att vi snackar om det. Men Jag skulle ändå vilja höra, eftersom att vi har vi känt varandra under tiden. Men Din första prilla, kommer du ihåg den? Jag minns mycket väl vad det var. Du kan var vi med få lite storytime? Vad jag menar? Ja det var med. Det var du, jag, Lasse och Adrian. Adde. Vi, vi, vi hade en kille i vår klass som började snusa ganska tidigt. Vi gick väl i typ sjuan, mm. uh, Och Han, började, han snusade nya, nya doser varje dag i princip. Ja. Så uh, vi skulle ner mot typ till bussen eller någonting. Och vi gick på kunskapsskolan Nacka, så vi gick... Uh, Ner till bussen man igenom en kyrkogård och då hade han ja. i alla fall en dosa, han hade en grov portion. Hade han. Ja jag vet, jag vet. Mm. Så han whippar upp den dosan och, och liksom ska bjucka på, på, på en prilla. Och jag tror typ vi alla tar en prilla, om jag har rätt. Alltså, uh, ja det stämmer. Och, det stämmer. Ja, jag stoppar upp den och <laughs> ja, men typ redan efter 30 sekunder någonting så Börjar känna att det rinner som fan. Och där, när det där saftet rinner ner i halsen så sticker det så jävla mycket och det är så jävla ont. Och sen när man sväljer det så mår man så jävla illa, man mår så ah, jävla dåligt. Ah, ah, ah. Och, det, och, det, och det snurrade så in i helvete. Alltså nick och Kicken var sjuka alltså. Det är, det är, den, alltså. Det är den brunaste prillan du hittar. Typ, alltså ja det är det, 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 exakt, Ja, ja exakt. Alltså det, är, det är riktigt, riktigt knegare ja. farsa snus vi snackar om här alltså. Så vi går här på kyrkogården och eh, jag började jävligt illa och jag har... Nej det var inte den här gången du tryckte upp en cibb på bussen. Men, men eh, ah, det var min ja. första prilla. Jag, jag vet inte om vi gick sjuan eller åttan och jag bara fy fan. Vad är det här för men, jävla men, uppfinning? <laughs> men men eh, tänkte du där att så här, jag kommer ta en till prilla eller var det... Det här är sista aldrig, någonsin. Aldrig. Det här är nej. första och sista prillan någonsin. Sen var det ju typ lite av en rolig grej att typ såhär någon gång i månaden så tog man en prilla och hade i, no i käften någon minut och sen bara spottade ut skiten. Ja. Men, eh, nej sen började ju gymnasiet och typ alla snusade där och så var det typ att grabbarna där bjöd mig på en prilla typ. Vi hade en grej som hette fredagsprillan. Så varje mm. fredag så hade jag lovat alla där jag tar en prilla varje fredag. Och det får vara bra, no. vilken frilla som helst. <laughs> så det var sam sampe och fredagsprillan var någonting, det blev. Åh oh, jävlar. Och. Det ja. visste inte jag om. Nej, så jag, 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 jag tryckte min paj där och jag gillade det absolut inte. Tills jag eh, började gilla det och köpte min egna dosa egentligen. Uh, det var väl där någonstans. Ja. Och, det var, och min första dosa var en generalportion. Just det. Om du, Men, den den det silvriga, inte XR. Nej, den var typ eh, såhär, vad, vad heter det? Brons. Guld. Brons, exakt. Så Jaha, så här ja, ja Glänsig. Okay. Jag, jag vet om den finns. Jag, jag tror de har bytt på den nu. Men... Jag vet, ja, de har bytt, men jag vet exakt mm. vilken du menar. Ja, exakt. Det, det var en sån jävel. Och fråga mig inte varför. För det var ju lite som att köpa en grov portion liksom. <laughs> ja, ja. Jag kan ju jag kan ja, jag, hoppa ja, på ja. där lite. Där vid kyrkogården. För att ja. jag var ju med. Ja, just det. Ja var med. Det var ju bara att jag fick ingen grov. Det, det kanske du minns. Utan Men Exakt var det samma gång när du klämde till bussen och hoppade på där? Jag tror det. Jag tror det. Alltså, så här, fan, för jag vet, jag vet att det var där jag tog den. Men det kan vara så att det var olika dagar. Alltså, jag, ja. så här, jag kommer inte ihåg, det var länge sedan. Men vi var ju exakt vid den här kyrkogården. Och jag fick då en prilla, Stoppa upp den. Och sen började alla boys garva liksom. Och de bara det är en siberian. Ah, det är världens starkaste snus. Och du att jag försökte spela lite cool. Jag bara ah, okej, okay, det är väl ingen problem. Alltså, vi, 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 vi Vi är typ 15 bast här. 15-16. Ah, ah, nej, nej, vad fan. Vi är ju, eh, 14 kanske? 14. Ja, exakt. 14 är vi typ. Ah, 13-14. Eh, oh, och eh, ja, de lurar då alltså i mig siberian. Och det här är väl min... Jag tror att det här är kanske min tredje prilla någonsin. Eh, och direkt, alltså så här, en minut efter jag har stoppat upp den här siberian så säger vi hej då. Och jag hoppar på bussen och på väg till gymmet. Ja. Helt och själv också. Helt, helt själv. Och jag vet inte fan. jag ville typ bevisa någonting för mig själv. att så här, Det här är ingen match för mig typ. Så jag sitter där som en jävla matchsnubbe och bara bröstar den här siberian. Och själv på bussen. Jag fattar inte varför jag gjorde det. Jag bara vägrat ta ut den. Och jag känner ju så här, nu börjar jag må illa. Nu börjar det bli snurrigt. Och jag sitter kvar med den. Eh, och så här, den här bussresan var typ så här 40 minuter lång till gymmet som jag gymmade på just då. Och jag spydde aldrig, men 40 minuter bussresa och sen så tror jag att det tog 40 minuter i omklädningsrummet innan jag kunde börja träna. Så jag, låg bara på, jag låg bara på golvet i omklädningsrummet. Eh, bara för att jag skulle typ bevisa någonting för mig själv. Att så här, jag klarar av att ta den här prillan. Oh my god. Du, det finns en historia som inte jag har berättat. Uh, det, nu är det också snus inblandat. Förlåt om det blir mycket snus i det här <laughs> avsnittet. Nej, och jag har det... jävla snus av, Så jag tycker typ att det är ah, men det, ah, ah, Ja, ah, det får bli så va Men uh, mm. det här är faktiskt en gång. Jag tror det var typ så här. Som, ett, året efter det. Mm. Då var vi hemma hos dig. <laughs> ute, på, ja, ute på Ingerö. Okay. Och eh, det var jag, det var Adde och det var några andra. Vi var väl fem, sex pers kanske. Okay. Och eh, det låg lite doser på bordet och någon bara, ska någon ha en prilla? Eller bara, ja, har du testat dubbelmacka? Och jag bara, nej. Så då var det, då var det någon sån här NOx-prilla liksom. nox stark eller något sån här skit. Så uh -huh. jag tycker, alla tog tyck, typ en dubbelmacka Så jag bara men jag kör också då Dubbelmacka, för alla andra Så jag trycker in en dubbelmacka Och jag var ingen snusare då Och jag bara, Nej. jag känner hur jag, jag börjar må så jävla Men vänta, jävla vad du att det var? Du att det var NOx? Ja, jag tror det Ja Och jag börjar må så jävla illa och det snurrar så in i helvete i min skalle mm. Nej men så, så jag... Det börjar snurra så in i helvete Och jag säger till allihopa att jag måste gå på toa. Och det här är då hemma hos dig. Så jag går på okay. toan. På undervåningen där. Ja. Öppnar locket på toan och bara hänger Nej. över to, toa, toasitsen. Och Nej. bara försöker spy. Och försöker spy. Jo jo. Men Prillarna flyger ner i toan. Och jag bara, jag mår så jävla dåligt. Jag mår så jävla illa. Alltså det är helt men, otroligt Men spydde du? Nej, jag har aldrig spytt av en snus i hela mitt liv. Men jag försökte verkligen för jag kände att jag behövde och ville spy, men det gick ju inte. Du vet så här, jag har ju en jävla spyfobi, en omedveten spyfobi. Alltså, jag önskar att jag var bättre på spy. Du vet när man känner sig riktigt full och allt vad det är, du vet. Man vill bara spy. Jag kan inte det. Även fast jag vill så kan jag inte. Och det, det var samma där. Jag ville men det gick inte. Eh, så jag försökte, jag satt där inne länge alltså. Och sen kom jag ut och jag sa inte till någon att det var liksom på grund av snusen för jag bara fan då kommer alla bara garva åt mig. Men... Och, och jag det... menar om jag, om jag minns det här som rätt eh, tillfälle, jag kan ju ha fel, det kan ha varit något annat tillfälle, men det var ju liksom ingen, ingen fest utan det var en väldigt lugnt Nej, nej. Det var, det var otroligt lugnt. Äh nej, det, äh. var, det, var, det var ingen fest, inget sånt där. Nej. Uh, det var bara något <laughs> här. Vi grillar och <laughs> käkar hos dig och Ja, nej för fan alltså. Det är, aj, det är snus alltså. Vilken jävla, vilken jävla mojäng alltså. Vi, vi kan väl bara, bara säga det återigen att eh, vi uppmuntrar inte någon att snusa. Jag önskar ju att jag inte hade börjat snusa. Eh, för hade jag inte börjat snusa så hade jag inte tyckt att det var så jävla maj som jag tycker att det är nu. Men om man, om man testar snus och kan hålla sig borta från det så sparar man så jävla mycket pengar och ja, säkert någon hälsofördel också. Men det är framförallt pengarna som jag tycker är sorgligt. Ja, ah, nej hundra procent. Och sen ser det inte så jävla nice att när man står och snackar med en stor jävla läpp också. Och det, nej, det, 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 nej, det är ju otroligt mycket. Det, det är ju mer fördelar till att inte snusa än att snusa. Men jag ska vara helt ärlig med dig. Jag tror majoriteten av dagens ungdomar i vår ålder snusar. Nej, men utan tvekan. Tveka. Alltså ja, jag tror lätt att det, det är någon så här 80% snusar, 20% gör inte det. Eller 90-10 kanske. Alltså det är ofantligt många personer som snusar. Men det... ska, vi vara, ska vi vara ärliga, för att så här, det vita snuset, och då menar jag helt white, white, all ja. white, liksom. det har ju förändrat ja. allting. Ja, och... det har förändrat marknaden. Så här, även om, för att det som det har gjort är ju att det är fler tjejer som snusar nu än tidigare. Det var ju, otroligt, eller det var ju väldigt få tjejer som snusade brunt snus eller tobakssnus. Eh, men utöver det så är det ju... Alltså jag känner ju typ ingen som röker idag. Eh, Nej. Och, det och det är det ju jag tack jag, vare det, vita det snuset. Ja, och det, det tycker jag är jävligt... Alltså. Nu jag inte jag är jävla forskare eller läkare eller sånt Men rent spontant så känns det ju bättre. Jag har aldrig rökt en sig i hela mitt liv. Jag har rökt några få cigarrer. Har du aldrig rökt en sig? Jag har aldrig rökt en sig i hela mitt liv. Jag har inte ens testat en sig Nej. Alltså i hela mitt liv. Och det är som du säger. sig känns typ jävligt omodernt nu för tiden. Hör är ju Ja, ja. är ju liksom det... Dels är det jävligt snuskigt, men det är ju också... Omodernt, äckligt och... Uh, alltså, vad fan, det är äckligt för alla i omgivningen och... Uh, jag är så jävla glad att vitt snus har liksom konkurrerat ut cigaretterna. Ja, det är, jag, jag, jag vet inte så här, Jag vet inte om det är svårare att sluta med cigg eller snus, men det är såhär... Jag bryr mig inte. Alltså såhär... Träffar man... Alltså här, om man träffar någon ute och man står och snackar lite, vi säger att det är en brud som man står och snackar lite, och man blir intresserad av henne, och sen whippar hon upp ett cig-paket. Tyvärr, men jag drar. <laughs> ja, ja. Det, ja, det är, ja, jag skriver det. på den. Jag tycker det är, är så jävla big turn-off, och om hon tycker det är big turn-off med att jag snusar, ja ah, fine, då får det vara det. Men, men alltså, det är så här, jag personligen tycker fan inte Sig nice. Jag tycker inte det är nice på något jävla vänster. En prilla, vet du vad? Jag kanske ser lite förjävligt jävligt när jag har en granit under käften och that's it. Men det skadar mig, ingen annan. En Sig, ja, vet inte hur många det skadar kanske. Men hur som helst, det är inte så jävla trevligt när kläderna luktar nej, fucking skit och, fan, och, och ja, du, du hör mig. Du hör mig. Ja, ja, ja. Och, och dessutom Samper, du är jättefin med en granit under läppen. Alltså så här. Ja. Det är Tack. ingenting negativt alls. Nej, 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 men jag tackar och bockar, jag tackar och bockar alltså, är... nej, nej, det är kul att höra, det är kul att höra. Nej men det, det och det, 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 men det är lite sjukt ändå. Alltså om man tänker på det helt ärligt. Det, det är så här, jag ser det, det är som du säger själv. Jag, jag tror inte jag känner någon som röker liksom på, på så här heltid. Alltså ärligt talat. Nej, nej jag... Jag känner en dam som vejpar nu istället för att röka, och vilket också är, är bättre. Men, men det, är, det är fan det som är det alltså. Ja, är så alltså. Fan, allt, allt den här skiten är enkelt. Alltså. Fan. Du vet, sånt här skit har väl inte funnits så jävla länge. Alltså fattar du liksom så här, en 30-årsperiod på det där liksom. Ja, ja, det är då man ja, ja, ja. kanske inser vad det där gör med kroppen. Förstår du hur jag, vad jag menar. Ja, nej, det ja, nej absolut. Det, det, ja, det är färskt som fan. Men, men, bro, det känns ju som liksom att allt som har som dragit ner i lungorna... Alltså, såhär, jag har ju testat att ta av Vapes och uh, mina lungor börjar ju blöda. Alltså, det det är ju såhär, uh, det gör så ont så att jag kan typ inte beskriva det. Jag hostar i en minut. Och så Känner man den känslan så kan det inte vara bra, eller? Nej, nej, nej. nej, nej det, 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 det tror jag absolut inte det. det. Mm. Alltså helst av allt, alltså shoutout, big shoutout till alla som är näti och inte, alltså, näti, men det, ni fattar. Alltså, <laughs> så jävla så, bra sagt. Så jävla bra det fattar. Ja, ja. Alltså, du vet, folk som, fan, varken raken jävla vape, Sig, cigarr, ja, ja. snusar, whatever liksom. Det är fan, ja. här sitter man och bara... Tycker att man är bra för att man trycker upp en granit under käften. Men nej, det är fan mm. inte bra. Det är... nej, så nej. det är... ni ska ha big cred, alltså verkligen. Åh, ja, jag, jag backar så är det som fan, det är stort som fan. Men, men... nu råkar man, man vara i träsket och det är där man är. Och det, det får bara vara så. Hej. Ja, ja nej, men exakt. Det är bara så det här. är. Men, men, men du, på tal om det här lite. Det vi snackar om nu. Du är ju en förebild för jävligt många. Och framförallt många unga sådär. Tycker du att det är jobbigt? Att du har fått det ansvaret? Du är ju bara en kille som gillar att göra klipp eh, på YouTube. Och sen har du fått på köpet att du är en förebild. Och du har blivit en förebild. Och det i sig är ju ett typ av ansvar. Tycker du att det har varit jobbigt typ? Förstår du vad jag menar? Jag hör dig. Alltså så här. både, både ja och nej. Det är typ... Jag har fått off, alltså otroligt fåtal kommentarer Alltså det, det är liksom ett tiotal max Under alla mina år som har sagt typ, Tänk på vad fan du gör, du är fan en förebild för unga Men eh, jag har aldrig signat på någonting att jag ska vara någon förebild för unga Utan Nej. Jag tränar För att jag Älskar att träna och jag gillar det och, och allt vad det Jag lever mitt liv Och det filmas och jag älskar att skapa content Vi filmar det, vi lägger upp det Och en del gillar att kolla på det. Sen att jag blir en förebild på vägen, det är en skitkul Och när folk kommer fram och säger att jag är anledningen till att de börjar träna och de har gått ner 30 panner. 20 panner. de har lagt på sig de här gainsen och allt vad det är. Alltså det mm. finns inget, det finns, alltså det, Nej, det är... Det är så otroligt, det är otroligt vackert och kul att höra det. Jag tror inte, det är obeskrivligt. Det är, ja. Och jag uppskattar det som fan, alltså jag uppskattar det enormt mycket. Men... Det där med att jag inte kan säga exakt vad jag vill eller göra vad jag vill för att jag måste tänka på att jag är en förebild. Mm. Det är liksom... Det, det, ja, alltså ibland kan det faktiskt vara lite jobbigt. Men det är så här... jag är 23 år gammal. Det, jag tänker inte begränsa mitt liv för att jag måste tänka på att jag ska vara... Så här såklart man vill vara en bra förebild, självklart. Och jag... Mm. Jag vill inte göra dumheter och olagliga grejer utan det... Men samtidigt så... Alltså det, det, det... är en stor och en svår fråga. Ja, självklart, ja, ja, ja. Vill man vara, självklart vill man vara en bra förebild, absolut. Ja. All dag i veckan. Men det är så här, att man ska gå och tänka på varje grej man gör. Bah, nej men det där kan jag inte säga, det där kan jag inte göra för jag måste tänka på att vara en bra förebild. Mm. Det, till slut blir man helt jävla tokig, jag var jag var en jävla svacka med den skiten. För, för ett tag sedan och det är så här, man blir tokig av det. Det är. Jag mm. tror bara, jag, jag ska nog bara göra, göra det jag vill och vara mig själv och, och sen får folk tycka och tänka exakt vad de vill. Det är så det är. Det är och, och fördelen för dig eh, blir ju att du har ju eh, blivit en förebild på att vara dig själv och eh, håll på med, med det du gör så jävla länge. Så att, det enda du behöver göra för att bibehålla det är att fortsätta vara dig själv. Egentligen. Jag hoppas det. Jag fattar att det, det är liksom en knepig fråga och lite av ett där dilemma. Att man, man, vill vara, man vill vara ung och man vill vara en förebild. Man vill vara en bra förebild. Men sen det som du sa där i början, så här, du har ju inte... Så här, du ville ju inte bli en förebild. Förstår du lite vad jag menar? Du ville ju göra YouTube-content och en effekt av det var att du blev en förebild. Och då får man ju hantera det vid den stunden på något sätt. Om du hänger med vad jag menar. Ja, ja, ja. ja. Men, men det är ju inte... Det är, inte, alltså det är fan det är svåra frågor alltså. Ja, nej, det, är, det, är, det, är, det är en svår och det är en stor fråga. Och... Ja, men återigen, jag vet att alla ska veta att jag är... Evigt, evigt tacksam till alla som har mig som en förebild. Och du mm. vet, alltså det är... Jag, alltså jag, kan, jag vet inte hur många som har kommit fram och, och liksom sagt att “Du är anledningen till att jag börjar träna, mm. utan dig hade jag aldrig varit där, du är en förebild”. Och det är så här, det är, I stunden så säger man bara “Tack som fan, kul att höra”. Men sen alltid sen efteråt när jag går därifrån så tänker jag bara “Jävlar, det är fan, fan vad sjukt ändå. Alltså det, det, det är sjukt. Alltså på grund av mig, att den här personen har gått ner 30 kilo och du vet Folk som skickar instademo och visar liksom före och efter De bara “Jag såg, jag såg eh, en YouTube-video av dig när du tränade Jag vart så jävla motiverad så jag började kolla massa andra klipps När du tränar och gör annat skit och jag blev så jävla glad och inspirerad så jag började själv Jag drog och köpte ett gymkort och sen gick jag ner 35 pannor Och här, så, här såg det ut då, så här såg jag ut då, så här ser ut idag och det är på grund av dig” Och du vet så här, Egentligen är det mm. helt, helt Och... Jag har inte liksom sagt något jävla speciellt i mina klipp. Att Kom igen nu, dra till gymmet, fucking kör nu, gå ner, köka det här, gör det här, bam, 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 Du vet, jag har gjort min grej och det är det jag gör och det jag vill. Och det, och det, är, och det är resulterat i det här. Men, men så och det, det vi kommer till är att det är så jävla kul. Så tveka inte på att höra av er, tveka inte på att komma fram och droppa någon sån här kommentar. Uh, om du ser mig, det är obeskrivligt. Det är, obeskrivet. Ja, det är riktigt, kul, riktigt kul att höra. Och, och, och som utomstående och, äh, även om lite party så tycker jag ja, att du är ja, en bra förebild. Alltså om man... Eh, om jag, om, jag, om, jag, om jag, jag tittar på vilka förebilder jag kan tänka mig att folk har i Sverige idag så tycker jag att du är absolut en av de bättre. Tack som fan. Tack som fan. Mm, mm. Nej men det är kul att höra, det är kul att höra. Det är såhär, återigen, det är någonting som bara blivit på vägen. Och eh, alltså en annan grej som är så jävla sjukt och roligt är också också här jag har hållit på med, med allt jag gör nu i snart, eller det är jag, strax över tio år. Mm. Och det är ju du vet, det är folk som har växt upp med mig. Alltså det är folk som mm. var 10 var år när de började kolla på mig. Och idag är de 21. Och det är folk som var 12 som var, som var, som var bast när de började kolla på mig. Och jag var ju 12 bast uh. när jag började. Och, do, och de, är, de är 22, 23 idag. Och du vet, uh. folk har ju växt upp med mig. Sin, hela sin... Halva sin barndom typ. Och det är också så här, Du är min barndom liksom. Du, alltså, så här, det, jag kommer, det jag kommer minnas av min barndom, det är dig liksom. Och jag bara fan, det, det det är för sjukt. Det är för sjukt <laughs> ja, Det är, det är, det är sjukt när du säger det när du, med de där orden. liksom Men, men eh, eh, en fråga är ju vilka du har växt upp med. Vilka har varit dina förebilder och vilka liksom har du så här, fan jävlar, nu har följt den här personen i ja, men typ kanske sen du började träna eller vad fan det kan vara? Det finns lite olika. Eh, Jeff Said, vet du ju där. Där var man ju... Yeah. Jag skulle inte säga jag, ja, ja det är en klassiker. Jag skulle inte säga att jag var tidig där, men alltså ändå helt okej okay, tidig. Vi började väl typ glo lite på honom samtidigt. Jag fastnade jävligt mycket på honom. Mm. Uh, sen så... Det är Jeff Sade, alltså en, en bodybuilder för de som inte vet vem Jeff är. Ja ah, precis. Uh, eller precis. om det ens går att kalla honom för bodybuilder. Han är väl någon... Fitnessprofil kanske? Ja, någon ah, no, fitnessprofil. Jag tyckte han var jävligt cool. Liksom. Ah. Han, han stack ut lite för mig. Tänk en en sys 2.0 i nutiden. Ja. Uh, och sen så är det en kille, en CSGO YouTuber. För jag, jag liksom kör mycket CSGO gaming och allt vad det också. Då finns en kille som heter Anomaly. Det är en svensk kille. Han har typ 4-5 miljoner prenumeranter tror jag på YouTube. Jag började kolla, jag hittade hans första YouTube-klipp när han hade 500 prenumeranter. Alltså 500. <laughs> och nu, ja. nu har han, han har liksom miljontals nu och liksom han, han är ju internationell. Eh, och det är helt sjukt. Ludvig heter han. Jag minns att jag och Youtube gick i sjuan. När, eh, när jag började kolla på honom. Jag tror det var typ såhär, jag och Hampus och såg. Så det är, såhär, det är helt sjukt. Sen kanske inte jag hade han som förebild. Men jag tyckte han var jävligt rolig. Men alltså, vad fan vet jag? Alltså, såhär, jag ska vara helt ärlig. Jag har typ inte riktigt haft någon förebild tror jag. Nej men det stämmer väl inte? Eller? vad fan Alltså... I don't know, I don't know Alltså såhär det är, Helt ärligt när det kommer till gym och, och bodybuilding och fysik och allt vad det är och, och du vet och deffa och grejer, Då har det varit mycket Jeffsade. Men jag vill, i livet vill, då? Har du någon annan där? Nej, jag har inte det. Alltså ärligt talat, jag har inte mm. det. Nej. Det är ju, en, en förebild är väl någon man försöker typ som ska motivera När om man vill Kanske överdriver lite, men likna den så mycket som möjligt i... Alltså, förstår du vad jag menar? Ja, ja, ja men, ja, men ja, exakt, någon jag, som man tar inspiration ifrån åtminstone. Ja, precis. Och jag så här. Jag vet inte alltså. Det är, mm. Jag har kollat mycket Arnold-videos och sådär också. Mm. Men alltså absolut, det är så här mycket, mycket random grejer när det kommer till träning. Mycket bara random YouTube-videos. Det har varit mycket Arnold, mycket Jeff. Och sådär. Ja. Men alltså random shit i livet, så nej jag, jag tror fan inte det. Ja det, mm. nej faktiskt inte. Har du någon? Ja, ja. Eh, mm, alltså, det är typ helt ärligt, det är typ min familj liksom som är så här. Det är typ de största såhär, förebilderna som jag har haft. Eh, och utöver det så Alltså träningsmässigt så har man ju gått i perioder där man har... Så här, du vet, man hade varit Jeff Said som du sa. Kommer ihåg jag tyckte Kai Green var cool ett tag. Och så var det så här du vet den här perioden när det var Simeon Panda och det där gänget. Um, men ja, jag, jag förstår dig när du har svårt att komma på en förebild. Den, alltså så här, de största förebilderna som jag har haft det är ju typ min familj. Så här, farsan, morsan och syrran. Eh, ah, men självklart. De, de som är liksom de riktiga förebilderna. Resten är ah. väl... Ja. Men, men det ska ju tilläggas att jag är ju otroligt eh, eh, inte starstruck. Så Dortmund är ju det är ju det jag lever och dör för. Och även när jag är och ser dem på fem meters avstånd så är ju inte jag i närheten av att vara starstruck. Jag skulle aldrig liksom skrika, jag behöver inte ta en bild med någon heller. eller sånt där. Så att det ska väl tilläggas Nej Det där är så jävla sjukt för du vet, När jag var yngre Då var jag liksom Livrädd för att träffa någon som hade lite fame Ja just det Alltså jag, jag tänkte ju att alltså, För mig var det det var liksom inte en människa Nå, någon, någon som var lite fame var, var ingen människa Det var Nej. Jag vet inte vad det, det var Det var något helt annat liksom <laughs> Tills man nu inser att alla är bara människor. Det, ja. och det, det är verkligen så simpelt det är. Alltså, Justin Bieber eller The Rock hade kunnat sitta här bredvid mig i soffan nu. Jag hade mm. inte varit nervös. Jag hade inte varit det. Nej, nej, jag, nej, jag, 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 men jag fattar vad du menar. Ja, nej, och det är så här Jag säger inte att jag har träffat massa sjuka famous people. Det är, och liksom lärt, lärt mig att att det är som, fast det, på, en, på ett sätt så är det bara typ att man har bara insett att, jag vet inte, det är svårt att förklara. Men det, nej, nej, jag, jag nej, fattar ja. vad du menar. Det är, jag, jag, jag är typ inte heller Liksom något såhär, jag tror inte det finns någon jag hade liksom svimmat av för om du förstår vad jag menar. Nej, nej och det, jag är exakt likadan. Det är ju, och då, för precis som jag sa, Dorpen är så nära man kommer och där är inte närheten av att svimma av. Uh. Och, men, men en grej som... Teo, klipp den där lilla rapen. Eh, en, en till grej där, när du snackade där om att du inte hade varit nervös liksom, framför vem som helst. Som jag har liksom lite tänkt på nu i efterhand, jag vet inte om du känner samma sak, men när, när vi var små, när man var mindre, så tänkte man att alla vuxna visste bättre och att alla vuxna var smarta och vettiga. Och, och Man såg upp till alla vuxna, även om man fattade att eh, alla vuxna är olika. Men man, man såg ändå upp till alla sådär. Fram tills man kom upp till en ålder, kanske när vi gick i, jag vet inte när det var, kanske nian eller början av gymnasiet. När man märkte sådär, åtminstone jag, att såhär, vad fan, vuxna är ju, det finns idioter som är vuxna också. Eh, och i, idag när man är 22-23 så är man väl i kategorin ung, vuxen, vuxen och då finns det ju jävla massa idioter. Men jag kommer så väl ihåg den här övergången när man insåg att så här aha, det finns vuxna som också är idioter. idioter också. Man tänkte att det bara var barn som kunde vara idioter och att det var vux alla vuxna var smarta. Ja, nej, men jag har det. Känner du jag har igen det. den liksom känslan? Ja, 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 jag har det. Jag har det, hundra 100%. 100%. procent. Och det är som du säger, det, det kom typ där någonstans runt gymnasietiderna. Alltså, och det hade absolut. varit så jävla kul att typ snacka med, eh, alltså om man tänker tillbaka på när du och jag, eh, alltså så här du vet förskoleklass, ettan, tvåan, trean, alltså lågstadiet och typ, ja men, fyran, femman. Eh, Fatta så mycket idiotvuxna som vi interagerade med men som vi liksom inte förstod att det var sådana idioter som vi kanske hade gjort idag. Förstår du vad jag menar? Det hade varit kul ah, att bara, och bara teleporteras tillbaka men med våra hjärnor som vi har idag. Förstår du? vad jag menar? Ja, ah, yeah, yeah. ah, jävlar. Om man bara kunde spåra tillbaka tiden lite. Och, och, bara... och att typ så här ge svar på tal. För ibland kunde folk vara så jävla taskiga och orättvisa. Och man, man kunde inte riktigt säga någonting. För att man kanske inte förstod bättre eller man kunde inte få ut det i tal. Men att man idag kan man ju faktiskt liksom, eh, svara och sådär, ha, en, ha en konversation med en vuxen. Ah, ja, ja, ah, ja. ja. Ay, shit alltså. Det är mycket liksom lärare. Ja, det exakt. Lärare. Ja, ah, shit. De, de var ju liksom en eh, president. Det var polisen. Ah, oh, det var fan. alltså oh, respekten. Ah, ja, jag vet. Och, Ibland oförtjänad respekt. De hade respekt utan ja. att de förtjänade det. Ja, ja. Ja, 100%. procent. Ja, shit alltså. Men <laughs> ja, vad ja. fan Joppe. Eh, nu har vi ju här ett tag och klockan är faktiskt kvart över tio på kvällen. Eh, Jag hoppas inte att du, du har hunnit nyktra till där borta, eller? Nej, alltså lite grann om jag ska vi helt ärlig. Jag skulle inte säga att jag mm. borde sätta min bil nu och ratta, men... Eh, <laughs> det det börjar nykta till, ja. Har du, och, har du sippat på en fors eller någonting under tiden? Ingenting, ingenting. Alltså, uh -huh. Jag har bara tagit prillor, helt torr i käften. Jag behöver dricka lite vatten tror jag. Uh, Själv har jag tagit tre corona, så här Under, under det avsnittet? Ja. Jävlar! Det är en jävla dåre är... alltså. Jag, jag kör på här. Du, du går ner och jag går upp. Men, du, går, ja, du går upp, jag efter, menar jag, exakt. Efter den här du på de timmar timmar bakom. så hoppas jag att vi båda ska upp, eller hur? Det är klart att vi ska upp för fan. Så är det, ju. det är <laughs> självklart. självklart. Mm. Så hörni, eh, tack för den här veckans avsnitt. Vi eh, uppskattar alla som lyssnar och kollar. Tittar, gillar, delar. Ja. Mitt, kommenterar, you Kommenterar. Allt, allt. We love you. Och eh, vi hörs och vi ses i nästa veckas avsnitt. Kommentera gärna gäst yes, som ni vill ska en avsnittet så kollar vi om det är möjligt att lösa. Mm. bra. Peace out! Peace out!